Välkommen hit, det är jag som är Åsa och det här är min ateljé i gäststugan på gården i Dalarna. Idag så ska vi måla såna här laseringar. Alltså vi lägger färg ovanpå en målning som vi redan har gjort. Och det kan man göra av olika skäl. Till exempel om man vill skapa en häftig effekt eller om man vill förändra stämningen i bilden. Vi kommer använda motivet som vi gjorde i förra veckans video. Så om du inte har sett den än så kommer en länk här uppe så kan du lära dig att måla det här vattenlandskapet. Nu kör vi! För att få till de här skarpa kanterna så använder jag en maskeringstejp och jag använder en blå variant. Den här blå är färgkodad för att passa maskering utomhus så den tål en del vatten. Det finns en med en slät yta och så finns det den här med en skrovlig yta. Och jag rekommenderar den här lite strävare. Jag har köpt min på ÖoB. Maskeringstejpen är ganska viktig. Den här vita vanliga, den river sönder pappret. Det kan funka med sån här rosa tapettejp också om man trycker till den ordentligt. Så, jag har min torra målning här. Jag kommer fukta den på baksidan så att den ligger still på bordet. Så där. Det kan hända att den här kommer slå sig och buckla sig lite eftersom jag målar på en torr. Men det är bara att stryka sen om det skulle bli väldigt buckligt. Jag börjar med att sätta på tejpen. Nu ser jag att horisonten här är lite skev. Jag skulle gärna vilja sätta tejpen i rät vinkel mot horisonten. Men jag tror att vi gör så gott vi kan. Själva grejen här, jag tänkte att jag skulle göra en ridå ditåt och så en åt andra hållet. Så att vi får en fokuspunkt här i mitten. Så det vita ska vara emellan. Men jag kan gärna kapa lite grann här så att det inte blir övertydligt. Så jag sätter den. Nu ska vi se. Där någonstans. Så måste jag tänka på att det är det här jag målar och inte att jag sätter den här kanten mot. Jag ser till att det sitter fast ordentligt. Så att det sluter tätt och inte släpper under någon färg. Och så vill jag ha den andra lite längre bort. Ja, vi sätter den. Vi sätter den här. Nu när vi ska måla på det här så gäller det att jobba snabbt. Jag får inte pensla och gnugga för mycket för då kommer jag smeta ut färgerna. Utan jag ska vara rask. Så jag ser till att ha en färdigblandad färg. Och jag har använt indigo och Winsor Blue här så jag tänker använda samma. Men man kan ju gå bananas och använda andra färger också. Och det behöver inte vara någon stark färg. En lätt nyans gör en stor skillnad. Så jag använder ett testpapper bara för att se. Den där kan nog vara lagom faktiskt. Så då har jag den klar här på paletten. Men för att det ska bli jämn färg så vill jag lägga på vatten först. Och då kommer jag vara jätteförsiktig. Jag tar mitt provpapper här. Sprayar och sen penslar jag ut vattnet. Väldigt försiktigt. Bara ett drag på varje. Du ser här lossnar färgen lite grann så det är där man får vara försiktig. Och sen går jag direkt på med den här färgen. Jag fuktar först därför att jag vill att det ska bli alldeles slätt. Och drar jag försiktigt från sida till sida. Hade jag målat ett motiv med någonting som var vertikalt så hade jag kanske dragit penseldragen på andra ledden istället. Jag går direkt till den andra sidan. Och så
Just det. Och det var rent vatten. Och sen går jag i med lite blå färg. Och tänk på att all färg torkar ljusare. Nu var jag väldigt försiktig här. Så man kanske skulle kunna lägga på lite mer mörker. Men har man redan lagt ett färglager så är det svårt att ändra, så jag låter det vara så här. Så ska vi låta det torka och se vad som händer. Nu har det gått några timmar och det är dags att ta av tejpen, och det gör jag väldigt försiktigt. Så kan jag alltså använda lasering för att skapa en annan stämning i bilden. Och i det här fallet så har jag då målat på en del av pappret. Här är ett annat exempel där jag har använt flera färger som finns i motivet. På mina medlemssidor här på kanalen så lägger jag upp en till video med ytterligare ett exempel på hur du kan använda lasering. Och med det säger jag tack för idag. Vi ses igen nästa vecka.